Ja, men hur läggs samman med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten kanske Global Offensive video. Idag ska vi Overwatcha lite. Så det är lite CSGO Overwatch idag. Och ja, vi ska Overwatcha en grabb som spelar på Bana Mirage. Och yes, du bara ta upp Demo UI. Så sätter vi igång, vi kan spola fram. För det här är ganska långt tråkigt för han verkar vara start på. Han kanske aktiverar sina hacks, vem vet. Nej men ja, jag vill bara tacka för credden på den senaste CSGO-videon, alltså Overwatch-videon. Mycket kommentarer, mycket likes och mycket views för övrigt. Och riktigt kul att se. Så ni fortsätter med det på den här videon om ni vill se mer. Så ja, men den här grabben, vad gör han? Han verkar vara... Han står AFK och gör ingenting. Varför blir han reportad? Är det griefing då eller? Nej. Okej, nu börjar han göra grejer här. Ska vi se här. Vi tar lite motion då. Eller vi tar bara på honom. Oh, okej. Okay. Oh, that aimlock. That aimlock. Eller? Nej. Är det något såhär tredje skottet i... Okej. Okay. Hmm. Det där såg lite... Innan. Oh. Va? Han släppte defen. Han släppte defen. Okej. Okay. Kolla här. Tänk vad honom vinner smoken. Okej. Okay. Ja, försök. Ah. Han verkar inte ha någon wall. Jag vet inte. Okej. Okay. Oh. Shit, vad gör han? Okej, okay, han vet. Ah, okej, okay, den här grabben är mystisk. Okej, okay, alltså på stolen då såg det verkligen som att han aimlockade i huvudet på en gång, men han ser ju ganska clean ut nu alltså. Ja, det här är konstigt, alltså alltid när jag ska spela i mina Overwatch-videos, jag bara kan jag inte bara vara någon grov hack som man verkligen ser den här grabben fuskar. För jag tror inte det har varit någon gång jag, jo kanske en gång jag har gjort en video där jag kryssat i bara den här grabben fuskar. Men jag tror inte det har varit någon annan, bara en gång typ, så här att en kille har fuskat. Så det är lite konstigt alltså. Alltså han har ingen aimblock. Vad, alltså... Han verkar inte ha någon VO heller. Okej, nu då. Ja. Han gick inte för det. Alltså... Och det som är nya här på kanalen så... Eller inte har sett så här videos förut. Så jag brukar låta er kommentera i kommentarsfältet. I slutet av videon. Vad ni tror. Om han fuskar eller inte. Ja, hon då. Men som det ser ut nu så... Alltså, nej, jag tycker bara han spelar helt normalt. Okej, visst det kanske låts jättebra med P90 när han gick ut i middag och spelade, men alltså... Inget fusk direkt, förutom pistolen. Alltså, okej, han fuskar inte på pistolen, men det var bara att... Han kanske var bra med husken. Det kan vara en dig där, men det är liksom sånt händer. Det är inget... Jag kollar fram det, för jag, alltså, han gör ju ändå liksom inget. Gör något kul här då. Ja, skjut. Alltså, hade han pålagt, hade han aldrig skjutit där. Eller alltså, kanske för att dölja det, men... Ja, han hade gått därifrån för länge sedan. Nu försöker han hitta någon där liksom. Ska flasha där. Ja, nej, nej, nej. Den här grabben är clean. Alltså, med det menar jag att han är ren liksom, han fuskar inte. Alltså jag förstår inte, jag har något här. Nej. Så där fick jag också gå ner ibland, alltså just i pallet här. Inget konstigt. Märker sista i pallet, vända på en gång. Alltså, har den här grabben, alltså, vart ligger den? Där, 5-3, alltså. Det behöver inte vara just det här gamet han fuskar. Tror jag inte, det har jag hört av folk. Det kan vara så andra game också, men att de just väljer det här gamet han, jag vet inte. Har varit just många reports, jag vet inte, men... Ja, du... Så, alltså... Han har inga skins i alla fall, det verkar inte så. Men det är, alltså, man ska inte döma efter skins, verkligen inte. Nej, alltså jag... Ja, han är bara en vanlig spelare, alltså, för mig. Han gör inga konstiga grejer. Han går liksom normala stats, alltså det är inget... Det har gått liksom 7 runder, det är inte något... Jag skulle inte säga att det är någon, alltså, en kills varje runda ungefär liksom, det är inget konstigt. Alltså shit, det här är svårt.
Alltså, nej, det är det delvis inte, för man ser ju rätt enkelt han spelar normalt. Han är bara, han är rätt duktig skulle jag säga. Helt okej duktig. Nej, den här grabben är clean. Sådär. Ja, jag har faktiskt inte så mycket att säga om det. Han fuskar inte och griefar inte heller. Och ja, jag tycker han är konstigt. Så vi sätter det att han inte fuskar eller griefar eller någonting. För det är faktiskt det jag tror. Och ja, det var allt för den här videon. Om du tyckte den var bra så glöm inte att lämna en like. Kommentera i kommentarsfältet vad ni tror. Alltså självklart, han fuskar inte. Alltså jag tror verkligen inte det. Men om det är någon av er som kanske skulle kunna tro det nu, så kommentera gärna. Och kommentera gärna varför. Alltså vad ni tyckte han gjorde konstigt. Och ja, om ni är nya på kanalen så glöm inte att prenumerera. Så missar ni inga videos i framtiden. Så ja, annars får ni ha en trevlig dag och kväll. Så syns vi i nästa video. Ha det bra och hej då. Peace.